Andreas, mm-hmm. Vi måste åka nu. Jaha, vart ska vi? Jag vet inte. Jag kan inte bara sitta här längre. Idag har vi suttit inne hela förmiddagen för att klippa och redigera material. Vi har tonvis från GoPros, från kameror, från drönare. Och allt det här ska vi försöka knyta ihop på något snyggt sätt. Annars är det risk att man kommer hem. Och så har man liksom 5 dagars material och så måste man börja gräva i det då. Och det är det största problemet är ofta att man har liksom filmat så ovansinnigt mycket. Men nu har vi suttit här inne, klockan börjar närma sig 12 och vi börjar bli sugna på mat, eller hur? Mm. Så vi drar iväg till Minas chokladstudio som jag har följt väldigt länge på Instagram och som jag skulle besöka. Och så tänker jag en chokladlunch. Ja. Ja, herregud. Ja, nu rullar vi. Borde inte vi också få lite cred för att det är väldigt välstädat här inne? För att det är... Ja, vi har inte sett mitt rum. Nej, just det. Just det. Och här tänkte vi ha lite mysig slagerhörna ikväll. Är rätt? Jävel hacka. Det ser väl jag också, det tog ju stopp på bilen framför. Det är klart det är rätt då. Ja, vad gör vi här? Var är vi? Nu är vi i Minas chokladstudio. Den här är en chokladtillverkare som jag följt länge på Instagram. Länk till hennes Instagram-konto finns i beskrivningen under filmen. Jag har aldrig ätit det hon har gjort, men hon är ju väldigt hypad och jag har fått för mig att hon ska vara väldigt duktig. Så nu tänker jag gå in och du får följa med förstås. Ja, och köpa massa god choklad. Jag är jättechokladsugen. Vi har inte ätit lunch, så det kommer bli någon form av chokladlunch idag. Ja, och häromdagen var det glasslunch. Det var glasslunch. Och kom ihåg att äta nyttigt. Det är viktigt för er. Okej, that would backfire. Gillar du chokladare? Men jag gillar. Vem var det som hade med sig 3 kilo valrona till er i förrgår? Det är bekant. Jag vill att känna honom. Ja, det är väldigt trevligt. Men du, vad skulle jag säga? Det här blir fel nu. Då får du leva med det. Ja. Jag trodde jag skulle säga så tar jag den. Ja. Det blir bra. Känner du? Tackar. Hyfsad frukost. Mm. Gör du på mig med hypa? Ja. Kan inte du fråga bröderna om du inte kan få ta ett kort? Jo. Nej, men vet du, jag vill ha mer juice. Fickar jag? Nej, du fick jag inte, för du tog jag. Jag älskar att det är på riktigt. Först jag menar, att hon inte gör så här lite grej med choklad. Allt med choklad. Verkligen, alltså du vet, det blir så jävla genuin. Du, ursäkta, jag skulle inte kanske ta bara en bild med dig. Jo. Ja. Jag kan. Jag kan inte få ta med peruken, snälla. Nej. Ironin att jag ska gifta mig senare i sommar. Ja, men jag med. Så att... ja. Skål då. Skål. Var ska ni nu? Var ska vi nu? Ja, bra där. Alltid bra test och se om det är någon som försäger sig. Var det gott? Ja, det var det faktiskt. Det var sjukt gott det var. Opsa. Ja. Nej, det här var inget bra. Men vad har vi för glassar här då? Den där är... Med hallon, den kallar vi hallon filibabba. Ja. För den gör vi på filmjölk istället för yoghurt. Så det är som en yoghurtglass fast med fil. Bingo. Mm. Ja, och den där? Och sen har vi chokladchoklad som är chokladglass doppad i choklad. Ja. Vaniljchoklad. Ja. Här är vaniljglass med min egen kolasås och kakbitar. Du vet kanterna som blöver när man gör kolasås. Genialt. Och chokladglass. Mm. Här är Trolljungbys rabarber med jordgubbsås och sen har en hallonglass. Ja, kolla. Titta så fint. Det finns extra kolasås också om man vill ha det. Gud, det är en livsfarlig fråga. Vad var frågan? Ja, det finns extra kolasås. Man bara, ge mig allt. Ge mig allt du har. Okej, det här är ju då... En hallonglass med filbas. Det är bra hallonsmak. Man vet om en sak, man känner så tydligt när det är riktiga hallon i och inte bara smakämnen. Det är för att det får en mildare hallonsmak. Det får inte den här supersöta, nästan stickiga hallonsmaken som man kan få. Och framförallt så man anar hallonen. Man översköljs inte med dem. Betyg? Sjua. Den är otippat. Den är
Ja, men okej, okay, man säger så här då. Den har bra smaker. Otippat. Den är frisk, men jag tror så här, det är en vuxen glass. Den passar inte barn därför att den är väldigt mild i hallonsmaken. Och du har den här lite syran ifrån filmjölken. Den är inte alls för söt. Nej, det här är riktigt bra. Det här är rabarberglass. Med rabarber ifrån Troll i Ljungby där vi har varit då. Grymt god. Och jättefin textur. Det finns ingen iskorn i det överhuvudtaget. Liksom. Det finns ju iskorn som att det är kristaller, men de är så små som de känns inte. Lätt en 8-8,5. Vaniljglass med kolasås. Jag tror inte, bara vaniljglass. Jag ska inte svära. Och sen så är det kakbitar. Det här är ett bra sätt att ta tillvara på de bitar som blir på kanterna när man gör typ brownies och sådana grejer. Vet du, man känner att det är en hemkokt kolasås. Den har, missförstå mig rätt nu, den har inte brända tonen, men den har precis på gränsen mellan karamelliserad socker som har liksom, de har plockat den precis på gränsen. Den är väldigt liksom bra engagemang i kolan på något vis. Alltså den är inte den här milda, intetsägande kolan, utan den är liksom en ordentlig kolasmak. Glassen är god, men det är en vaniljglass. Kolasåsen är lätt en av de topp tre bästa kolasåsen jag ätit i hela mitt liv. Man måste förstå att det finns en otrolig liksom hantverkarskicklighet i att plocka av en kolasås i exakt rätt ögonblick från plattan. Precis som allt annat är bara öva. Nu har jag ätit upp en kolasås. Ja, då får vi ha mer då. Hur det fanns med. Shit vad god det var. Slutligen. Pinglass, choklad. Trevligt, kul med stället som serverar egen pinglass. Åh gud, så vulgärt bra. Nu är det upp glass, då ska jag också passa på att köpa lite praliner och grejer inne. Och sen måste vi åka vidare. Det här var en av de bästa luncherna jag ätit på länge. Och nyttigaste. Det finns som sagt länk till hennes Instagram och Facebook-sida och hemsida i beskrivningen under filmen. Lätt värt ett besök. Jag är så glad att vi åkte hit. Jag med. Nu ska jag försöka äta glass. Nej.